där växternas organiska former och färger är styrda in i täta, magiska mönster. Det här begreppet fotobaserad konst, är det vad som hänger där på väggarna? Ja, ja, det kan man säga, men man kan också säga att det är konstbaserad fotografi. Ja, vad fotografi är och hur man kan se på den konstformen, det ska vi försöka visa i nästa bildjournal. Som hon knäppte i Libanon 1900.